Namn? Mikael Kurki. Nummer? 5. Position i laget? Back. Din moderklubb? Jokerit Helsinki. Var kommer du ifrån? Helsinki. Varför blev det just KK? Det är ju roligt här. Beskriv dig själv som spelare med 3 ord. Fast, funny, finish. Vilket är ditt bästa hockeyminne? 2 SM-finalen jag spelade med Espoo Blues. Vad är det första du säger till motståndaren på isen när de möter dem? If I know the guy, I'm just gonna ask how you doing, but if I don't, I'm gonna say something stupid like what color are your shoes today? Beskriv KK med ett ord. Family. Var någonstans hamnar KK i tabellen när serien är slut? We'll see. I have no idea yet. Vem blir bästa målskytt i laget när säsongen är över? I'm gonna say absolutely Smotherman. Vad gör du när du inte spelar hockey? I like economics and law, so I would probably be working something with that. Probably cheating money from people. Vem kommer spela huvudrollen i filmen om ditt liv? I don't care about who's gonna play me, but I just want Eva Mendes to play the girl. Hur viktig är publiken här i Karlskrona på en skala 1-10, där 10 är bäst? 11. Vilken är din hälsning till publiken? I like it loud.